Säg något litet, kronprinsessan. Säg något. Vad känner ni i detta, denna stund? En enorm sorg, jag känner en tomhet. Jag måste ändå en styrka på något sätt. Samhället har visat en enorm kraft och att vi står emot det här och att vi vill stå emot det, att vi är eniga. Att det svenska samhället också bygger på en enorm tillit, en gemenskap, en sammanhållning. Och jag tror att det kommer ta och stärka ur det här på något sätt. Hur går vi vidare från detta? Tillsammans. Tack.